god morgon. Idag ska jag gå och spela i Lysekil. Nu är jag framme i Lysekil och tanken är att jag ska träffa husbandet här som spelar på Allsången helt enkelt för att vi ska repa ihop oss lite. Så jag ska försöka ta mig till deras replokal som ska vara här i närheten. Här har vi bandet. Säg hej till kameran. Hej! Hej! Den där lilla grejen jag tänker är att vi kan känna lite mer lugnet, lite mer liksom bakåt lutat. Jag tänkte fråga dig, hur känns det att komma till Lysekil då? Åh, det känns så bra, det är som att komma hem. Det är så va? Det är verkligen. Ja. Det är bara... Du är så välkommen hit, vet du. Repet är avslutat. Jag har precis tagit mig till bilen och håller på att packa in mina grejer här. Själva repet gick bra. Spännande att spela med nya musiker. Inte alls för jag är van vid, men det kommer nog bli fint tror jag. Nu så ska jag i alla fall ta och leta upp hotellet och sen så ska jag hänga runt lite, leta upp någonting att äta kanske, njuta av staden och återuppleva lite barndomsminnen. Här har vi hotellet. Kolla här, ska jag bo. Fint. Nu har jag bytt om till lite mer passande kläder för vädret. Jag har vilat ut lite grann och ska be mig ut för att försöka få tag på någon sorts lunch kanske. Och se lite av stan såklart. Kolla här! Det finns otroligt många fina konditorier och kaféer här längs Kungsgatan. Och jag hade egentligen kunnat tänka mig att sitta och äta vilket som helst av dem. Men jag tänkte ta mig neråt Gamlestan för att se ifall mitt favoritcafé från barndomen finns kvar. Jag hoppas att det är det. Här är det faktiskt, men det ser ut att vara stängt så jag får nog ta och äta någon annanstans så jag drar mig tillbaka igen. Det hette inte Märtas när jag var liten utan det hette Ferdinand, så jag älskade det här stället mest för att jag tyckte så mycket om gränderna och det fanns en trädgård på baksidan som var så mysig att gå upp i. Men det var kul att se det i alla fall. Nu ska jag kila tillbaka och äta någon annanstans. Det här ser ju definitivt ut som något man kan äta. Batteriet i kameran tog slut, så jag passade på att ladda den medans jag gjorde mig i ordning. Och ja, det har jag gjort nu. Samma klänning som typ hela sommaren. Börjar kännas lite uttjatat, men den är så himla bra på scenen. Så det får bli den en gång till. Nu ska jag ta och sätta mig i bilen i alla fall och ta mig mot parken och scenen. Nu är jag framme vid scenen. De verkar redan hålla på med soundcheck, så jag ska väl hoppa in och göra min del av det, antar jag. Avslutad och jag känner att jag behöver få någon form av energi i kroppen, så jag ska ta mig till Coop för att köpa någon sorts frukt eller något så att jag inte har allt för skakiga ben när jag står på scenen sen. Nu ska vi se, någon frukt. Här har vi den bästa uppladdningen inför en konsert. Det är lite roligt, där borta har vi scenen och i husen där borta, där bodde min farmors mamma. Så det känns som att jag spelar för henne idag. Nu så ska jag alldeles strax upp på scenen. Kul! Frida Braxell, en applåd! Tack så mycket. Ja, det är
otroligt roligt att få vara här och spela för er. För så som Anna sa så har jag mina rötter härifrån. Och det har såklart smugit sig in i mina låtar också. För mig så är sommaren att ta E6:an upp till landet vid Lysekil. Och ja, ni kommer nog känna igen det i låten Dagarna vi minns. Nu står tiden nästan still. Det är precis som om att inget annat finns. Nu samlas vänner på varandra. Det kanske är ansvarslöst när vi vaknar än. Klockan passerade midnatt för länge sedan. Snart går solen upp och allt blir som vanligt. Sådär, det gick rätt bra. Jag tyckte att det kändes över förväntan faktiskt. Gick lite snabbt ibland. Men då fick jag helt enkelt en ny tappning på låtarna. Kul att spela i alla fall. Och nu så ska jag alldeles strax upp och sjunga avslutningslåten tillsammans med resten av gänget. Spelningen är avslutad och jag ska ta och packa ihop mig och sticka till hotellet. Nu är jag tillbaka på hotellrummet och ska faktiskt packa ihop mig och åka härifrån. För jag ska inte alls sova på hotellet här i Lysekil, utan jag ska ta mig någon helt annanstans. Lite spontant sådär i sista minuten. Min morfar har sommarställen bit härifrån och det visade sig att han är där. Så jag ska åka och hänga med honom och övernatta där istället. Det känns definitivt som ett bra val. Så jag tycker om min morfar och vill gärna hänga med honom om jag har möjlighet. Så jag säger tack så mycket för att ni har tittat. Kul att få visa er lite av Lysekil, även om jag inte hann visa er ens hälften av det som jag hade tappat på. Men ni kan se någon vinterversion av Lysekil i någon av mina andra filmer, om jag inte minns helt fel. Hur som helst så får ni hemskt gärna prenumerera på kanalen, följa mig på sociala medier. Ja, framförallt lyssna på Spotify och prenumerera gärna där, så missar ni inte när jag släpper ny musik framöver. Ha det bäst och så ses vi snart igen. Hejdå! Här kommer jag sova fint i natt.